Och det här är badet på Prolom Banja i sydvästra Serbien. Klockan är 6:18. De har stängt här för dagen. Inspelat lördag den 18 augusti år 2012. Väldigt bra kvalitet på badet. Nytt, fräscht. Toaletten och omklädningsrum. Var väldigt fräscht. Finns till en fotbollsplan här uppe också, perfekt för barn. Klart slut.